Men det är klart att man har en liten frustration inom sig att inte kan vara där. Det är ändå befriande att känna så. Jag tror att alla känner så. Liksom. Ja, men det är väl ändå rimligt skulle jag vilja säga. Alltså, alla som drömmer om det och vill vara där ska väl vara besvikna om man inte kommer hit. Det gäller att försöka liksom, pricka in när det gäller rätt trupp som vi tar ut. Och jag tror inte att konkurrensstationen kommer att minska till VM. EM var mycket tuffare än inför OS och inför VM också. Så att, och det är bra att jag känner att det här kommer att bli tufft och välja vilka liksom, spelare jag ska ta ut i den här lagdelen. Att det finns många att välja på.